Välkomna till språkfika. Vi ska se ifall det är någon som hör mig. Många undrar vad det är för väder. Ja, idag så snöar det. Jag vet inte. Jag tänkte om det syns att det snöar. Jag kanske ska titta på mig själv och se ifall jag hörs. Är det någon som kan säga om ni hör mig? God dag Therese, hör du mig? Ni hör mig, vad bra Mustafa, tack för att du svarar. Och Kristin hör mig och Therese, det är superbra. Ni är så välkomna. Välkommen Fatima och Janet. Jeanette eller Janet? Eller Janet. Välkommen Estella. Och Fatima igen, tack. Ja, idag så har jag faktiskt, hej Ravnar och Emi. Jag har en liten fusklapp idag igen. Hej Samantha, välkommen. Och Kaola och Daniela, välkommen. Välkomna till språkfika. Välkommen Allan. Välkommen Gisela och Barbara. Hej allihopa. Sådär, då ska jag sätta igång. Idag är en väldigt speciell dag av olika anledningar. Jag är glad att se er också. Fotini, välkommen från Grekland. Ni ser allihopa att ja, det har snöat och blåst. Det snöar faktiskt fortfarande. Man kanske inte ser flingorna, men det snöar. Men vi har ju säsong, våra skidbackar är öppna till 1 maj. Så det är bra att det snöar. Vi saknar lite snö. Jag hann nästan inte upp hit till mitt kontor idag. Därför jag har tittat på Vasaloppet. Morgu från Indien. Välkommen! I Indien är det nog inte snö just nu. Inte snö. Jag har en björk här. Och nu ser man att det är snö på alla grenar och kvistar. Torisan och Barbara ska leka med sina barnbarn. Och du tittar senare. Det är viktigt att prioritera. Och barnbarn ska man alltid prioritera. Helt rätt. Idag så är det Vasaloppet. Så Vasaloppet har jag tittat på nu på morgonen. Och det är helt fascinerande. Vasaloppet är världens äldsta skidtävling. Jag har skrivit ner lite fakta. 1922 var första gången som man åkte Vasaloppet. Och Vasaloppet åker man första söndagen i mars. Och idag är det första söndagen i mars. Precis 1922. Och det har varit jättespännande. Välkommen Kadia. Det har varit superspännande. Och för en gångs skull så var det 3 svenskar som kom på första, andra och
3:e plats. Och han som vann, han är bara 18 år. Den yngsta Vasaloppsvinnaren någonsin. Han heter Mühlbach. Och sen var jag tvungen att fortsätta att titta därför att det var en svensk kvinna som vann damklassen också. Stina. Och det var superspännande. Och ungefär 5:12 så gick hon i mål. Så jag bara sprang upp på mitt kontor för att starta alltihopa för att köra live. Hej Olaf! Hej Juri från Estland! Så jag har tittat på Vasaloppet. Man kan nog titta på Vasaloppet på, alltså kanske på någon tv-kanal. För det är väldigt fascinerande att titta när 15 000 personer startar. Det är världens äldsta skidlopp och det är världens största med flest deltagare. Välkommen Agnes! Så jag är lite svettig. Det är nästan som om jag har åkt skidor själv. Välkomna allihopa på språkfika. Idag är det den 2 mars. Här snöar det. Det blåser lite också. Oj, nej, Vasaloppet är inte nära Åre. Vasaloppet, jag kan läsa här. Vasaloppet är 90 kilometer. Alltså 90 kilometer. Det startar söder om Sälen. Sälen är också en stor... Välkommen Pauline! Sälen är också en stor skidort där det finns många backar. Och sen slutar det i Mora. Och om jag ska åka till Mora, där jag bor, så är det nästan alltså det är 30 mil dit, 300 kilometer för mig att åka till Mora. Eller kanske till och med 350 kilometer. Välkommen från Turkiet. Claudia har hört Vasaloppet på P4. Och välkommen Ruslan från Nässjö. Ja, vi kanske är några stycken som har tittat på Vasaloppet. Oj, Chansal kommer från Indien. Välkommen! Jag pratar om Vasaloppet som är den första söndagen i mars. Och det var 3 svenskar som kom på första, andra och tredje plats. Det är ovanligt. Och det var en svensk kvinna som också kom på första plats. Det brukar vara väldigt många norrmän som vinner. Det brukar vara norska flaggor. Ja, Mora är hemstaden av Anders son. Välkommen Kedir. Ja, jag läser lite innantill. Vasaloppet, första söndagen i mars. 90 kilometer. Det startar söder om Sälen och slutar i Mora. Det är äldsta skidtävlingen i världen. Och flest deltagare. Första gången 1922. Och det är ungefär 15 000, 16 000 deltagare. Varför kör man Vasaloppet? Ja, Gustav Eriksson. Innan han blev kung, innan Gustav Vasa blev kung så hette han Gustav Eriksson. Och han flydde
från Kristian den andre, en dansk kung. 1520 till 1521 så flydde han från Kristian den andre. Och exakt där han flydde, det är där Vasaloppet är nu. Så han flydde på skidor. Gustav Eriksson var inte med på en, vad ska man kalla det, en festlighet som var i Stockholm. Kristian den andre, han hade bjudit väldigt många väldigt höga människor, alltså i adeln, till Stockholm. Men Gustav Eriksson var inte med där. Och det som hände då var Stockholms blodbad, heter det. Därför att Kristian den andre, han hade ihjäl väldigt, väldigt många människor. Han låste in dem och sen så dödade han dem. Det var många adelsmänniskor som dog. Och även Gustav Erikssons föräldrar dog i Stockholms blodbad. Men Gustav Eriksson flydde. Och 2 år senare så blev han vald till kung. Den 6 juni 1523 så kröntes Gustav Vasa. Och ända sedan 1523 så har Sverige varit självständigt. Det är en av anledningarna till att vi firar våran nationaldag den 6 juni. Så Vasaloppet har mycket historia bakom sig. Gå gärna in på Wikipedia och så läser ni om Vasaloppet. Kanske till och med på svenska. Så kan ni lära er väldigt många ord. Ja, så jag har tittat på Vasaloppet idag. Och fikat. Min son Jonathan, som är 17 år, snart fyller 18 och går andra året på gymnasiet. Han är hemma. Och han tycker om när jag bakar. Och jag ska visa er ett ganska roligt recept. Jag vet att jag får inte till, jag är spegelvänd hela tiden. Och jag kan inte fixa det. Men om jag vänder på kameran så är jag inte spegelvänd. Eller då är det inte spegelvänt. Okej. Här har vi ett recept på chokladrutor med kokos. De här kallas också för kärleksmums. Och om man tittar på det här receptet så syns det att jag har bakat det väldigt många gånger. Så jag har bakat kärleksmums. Och jag vet inte om man får till skärpan. Där kanske. Ni ser. Och sen står det hur man ska göra. Det här receptet har jag bakat så många gånger. Man kallar det för, jag ska visa hur de ser ut. De ser ut så här. Här har vi kärleksmums. Ja, jag ska försöka. Klipper det fortfarande, Viktor? Ja, jag har gjort någon konstig inställning och jag vet inte hur jag ska fixa det. Nu har jag stängt av wifi och kör på vanliga så att jag ska ha lite bättre täckning. Eller också är det min mikrofon. Ja,
Vasaloppet och vi har fikat och vi har ätit kärleksmums. När man ska göra kärleksmums så behöver man 300 gram smält smör, 4 ägg, 6 deciliter strösocker. Det är mycket socker i kärleksmums. Och sen så har man lite annat i. Men 6 deciliter socker, det är väldigt mycket. Ja, jag undrar om ni har en sån här perm med recept. Här stoppar jag alla recept som jag gör ofta. Och recepten ser väldigt använda ut. Vad gör jag för recept? Vad är det jag gör för någonting? Ja, en av mina favoriter. Ja, Ravnar, jag har försökt fixas. Jag har både spegelvänt. Oj! Kallar ni chokladrutorna för vardagsbröd? Det känns inte som vardag. Det känns som fest när man äter dem. Det här är mitt recept som jag älskar och som jag nästan alltid gör på nyårsafton. På nyårsafton så gör jag någonting som heter saffransparfait. En parfait, det är en glass. Men det är nog mycket mer kalorier i en parfait än i en glass. Det är bara ägggulor och socker och vispgrädde. Ja, Ravnar, det är så här att jag skulle försöka filma norrsken. Och när jag skulle filma norrsken och försöka få med alla de här vågorna i norrskenet så gjorde jag några nya kamerainställningar. För att och då låg jag, och jag har fortfarande inte lyckats filma norrsken, men efter jag gjorde allt det där då blev det så här. Och när jag tar kort nu och när jag filmar utan när jag kör live, då blir det inte spegelvänt. Utan det blir bara spegelvänt när jag gör live. Så om jag spelar in en film på mig själv så kan jag visa många texter så här. Och det är inte spegelvänt. Ja, jag vet inte Viktor om jag kan återställa inställningarna. Jag skriver att solen skiner i Pite. Pite, det är samma sak som Piteå. Det ligger mycket längre norrut än jag bor. Och för er som har kommit nu så ser ni att det snöar ute hos mig. Ja, saffransparfait älskar jag. Och mina chokladrutor älskar jag. Och sen har jag recept på allt möjligt här. Jag ska se ifall jag hittar något sånt där ganska roligt. Många av mina recept ser ut så här. Alltså, jag har skrivit upp dem på baksidan av en teckning. Och här är det rabarbersaft som jag brukar göra. Ja, men Inga-Maria, jag håller på att prata om bakning. Så det är helt okej. Det finns någon här som är så där. Till jul så brukar jag alltid göra sillsallad. Så här har vi sillsallad. Det är ganska svenskt, tror jag. Jag tror inte att det finns någon annanstans. Och sen här är mitt recept på Devonshire scones. Ja, men jag gör jätteofta saft, Viktor. Jag gör hallonsaft, blåbärssaft, rabarbersaft, svartvinbärssaft. Ja, det är jättegott och nyttigt.
Så att det enda man behöver göra är egentligen när jag gör svartvinbärssaft, då kokar jag bara upp svartvinbären och sen har jag i socker. Och sen får det koka och sen silar jag bort bären och sen har jag jättegod saft. Jag gjorde scones. Om ni vill göra mina fantastiska scones som står på det här receptet så har jag gjort scones med Erika. Det finns en hel film om scones. Devonshire scones. Erika, hon har varit med flera gånger. Hon jobbade som tea manager i Skottland på ett slott. Så hon kan göra scones. Supergoda scones. Här har jag faktiskt recept på falafel. Här har jag gjort falafel och här har jag recept på 7 kryddor. Ja, du har hittat en svensk bakbok på en loppis. Det är bra. Det här är Jonathans favorit. Jag ska baka det här kanske på tisdag. Det är morotskaka. Och då har man i faktiskt ganska mycket finrivna morötter. Så det blir jättesaftigt. Så morotskaka är supergott. Och här har jag någonting jag inte kan äta. Det finns ju, man kan ju göra kycklingvingar. Och sen så kan man doppa dem i en superstark sås. Och när man... Oj, är det 3 februari är det morotskakans dag? Det visste jag inte. Alltså när man gör buffalo wings så kan man göra en stark sås. Och då har jag i 4 matskedar smör, 1 bit ingefära, 4 matskedar honung och 6 matskedar sriracha. Och det är starkt. Och sen har jag i 1 matsked soja och lite limesaft. Ja, ibland får man recept i ett brev. Så här fick jag ett stort brev och recept på daimtårta. Här har jag snickerskakor, kladdkaka, massarinkaka. Det är mycket fikabröd. Ja, jag har jobbat på 2 kaféer. Och på båda kaféerna har jag hjälpt till att baka. För er som bor i Uppsala så bodde jag i Uppsala i 2 år. Jag studerade till lärare. Sista året som jag studerade till lärare studerade jag i Uppsala. Då läste jag pedagogik och metodik. Och inte dammtårta utan daim. Alltså daim, man krossar daim och har i tårtan. Men när jag bodde i Uppsala så jobbade jag på Café Linné. Linné, det var han var en botaniker. Och det är han som har kommit på de latinska namnen och har klassificerat alla växter. Och han bodde i Uppsala. Och Linnécafé, Café Linné är ett litet café, men det ligger ganska nära Linnéträdgården. Så på sommaren så jobbar jag i Linnéträdgården och när det inte var sommar så jobbar jag i kaféet. Och där lärde jag mig att baka. Och på Café Linné på 80-talet så var det alltså så här stora bullar. En bulle som är ungefär 4 gånger så stor som en vanlig bulle.
Och jag kan inte laga eller baka små bullar, utan mina bullar är gigantiska. Sen, innan jag jobbade på Café Linné, så jobbade jag en sommar på en ö i Stockholms skärgård. Ön heter Utö, Utö, Utö. Och där jobbar jag på Utö bageri en hel sommar. Ja, det heter inte Linné Café utan Café Linné. Linné efter våran kända Carl von Linné. En känd botaniker. Så på Utö jobbar jag en hel sommar. Och jag tänkte att vad skönt. Nej, det finns nog ingen inö utan bara Utö. Och där gjorde de ett mycket speciellt bröd som hette Utölimpan. Det gör de nog fortfarande. Så många som seglar, de åker till Utö och köper bröd. För Utölimpan, den räcker, alltså den möglar inte. Inte så lätt. Utan den är bakad efter ett gammalt skärgårdsrecept. Och på något sätt så skållar man. Alltså man häller kokhett vatten på om det är mjölet eller vad det är. Och det gör att det händer någonting i processen som gör att det inte möglar. Och det är väldigt kompakt. Så man blir väldigt mätt på det brödet. Så jag gillar att baka. Jag har bakat kärleksmums och jag har fikat med min man i morse. Förra veckan så var min man ganska sjuk. Han hade 39 grader i feber. Nu är han bara väldigt, väldigt hostig. Jag tittade i nyheterna och det stod att det finns, jag tror det är 5 olika sjukdomar som snurrar runt just nu. Först är det säsongsinfluensan. Sen är det mykoplasma som går ner i lungorna. Det är covid. Det är ett RS-virus som är farligt för små barn. Och så är det vinterkräksjuka. Alltså, förhoppningsvis får man inte alla 5 på en gång. Och sen är det vanliga förkylningar. Och jag vet inte vad Thomas fick. Vad han har för någonting. Det kan vara en vanlig förkylning. Men det kan också vara kanske mykoplasma. Jag vet inte. Han hostar och hostar. Och i onsdags så hämtade jag min son i Östersund. Hans sportlov börjar imorgon. Så jag skulle ha hämtat honom på fredagen. Men jag hämtade honom redan på onsdagen. Därför att han hostade och hade feber och var förkyld. Så Jonathan hostar. Thomas hostar. Och jag har inte blivit sjuk än. Jag hoppas att jag klarar mig den här gången. Ja, alltså jag tror att alla... Nej, covid det snurrar på hela tiden. Tyvärr. Jag tror vi får leva med covid. Det är ju ungefär som svininfluensan. När 17 var den? 2000... Ja, det var på 2004, 2000... Någonstans där var svininfluensan. Så... Och fortfarande så finns det folk som får svininfluensan. Henrik vill göra svenska språkövningar online. Alltså om man söker på Folkuniversitetet
Nu ska vi se. Jag skriver här. Jag ska vända på den så ni ser rättvänt. Här. Oj, oj, oj. Folkuniversitetet. De har gjort ett test. Man kan kanske skriva folkuniversitetet.se. Och sen skriver ni prov eller test. Och så googlar ni. Då kommer ni få ett test man kan göra. För att se vilken nivå man ligger på i svenska. Och då kan man, där är det väldigt mycket fylleriövningar. Och jag har, när ni googlar, alltså jag tänker väldigt mycket på lite att man ska göra bra saker. Det är viktigt att man ibland tänker på att det finns väldigt lätta sätt att göra bra saker. Och nu tänkte jag visa er, jag ska försöka få er att byta sökmotor. Ni vet att man googlar. Och Viktor frågar om det inte är copyright på Folkuniversitetets material. Jo, men det är deras. Man går in på deras hemsida och så gör man de testerna på deras hemsida. Så det är de som äger materialet. Så det är lugnt. Okej. Hur många är ni nu? Ni är 94 stycken. Tänk om jag skulle kunna påverka er att byta sökmotor. Vad är en sökmotor? Ja, så fort ni letar efter något på nätet så använder man en sökmotor. Man kan välja olika sökmotorer. På min telefon, som jag inte kan visa nu eftersom jag spelar in på den, men jag har datorn. Jag skulle vilja att ni laddar ner en app som heter så här. Ecosia. Om ni går in och laddar ner en app på alla era telefoner, på era iPads och om ni kan ladda ner det på era datorer, så ska ni få se. Ecosia är en sökmotor där, här har ni den. De gör ingen vinst, utan man söker på Ecosia bara. Och de planterar träd. Så att tydligen så tjänar Google pengar när ni använder deras sökmotor därför att det finns reklam. Men om ni söker via Ecosia istället så planterar de träd. Och hittills har de planterat 226 252 269 träd i de här delarna i världen. Och vad står de för? Jo, de vill ha 100% vinst för planeten. Och de har ingen greenwashing, alltså de använder inte pengarna. Man säger att man ska fixa miljön fast man kanske inte gör det. Och om ni byter, alltså det är helt gratis. Man kan byta till Ecosia och samtidigt plantera träd. Så om ni alla laddar ner Ecosia, i vissa länder så är det väldigt många procent som använder Ecosia. Men i Sverige är det kanske inte ens 1% som använder Ecosia. Och om man har gjort ungefär 40 sökningar, då räcker det för att plantera ett träd. Så jag har bestämt mig.
Jag ska inte använda Google, Chrome, Safari. Jag kommer inte använda en enda utav deras sökmotorer. Utan Ecosia är lika bra. Vad tror ni om det? Alltså då kan man ju inte säga att man googlar. Man kanske säger att man Ecosiar. Vad tror ni? Är det någon utav er som tillsammans med mig vill byta sökmotor när ni letar efter information på nätet? Claudia har den redan. Bravo! Det gör mig glad. Är det många som inte vet om att Ecosia finns kanske? Nej, jag såg inte, Viktor. Jag vet inte hur jag ska göra. Ja, 209 kom nog den. Nu ska jag se. Ni har varit sjuka, står det. Svenska språkövningar. Ja, 2009 var nog svininfluensan. Ja, så att Ecosia, nu blir det spegelvänt, är mitt tips idag. Folkuniversitetet och Ecosia. Sen har jag ett annat tips också. 2009. Ja. Alltså vilket språk är Ecosia? Det blir det språket ni har. När jag söker står det på svenska. Men man kan nog ha vilket språk som helst. Det är en helt vanlig sökmotor. Bara det att det är ingen som tjänar pengar. Utan ni planterar träd istället. Tänk att man kan göra någonting bra bara genom att söka information på rätt sökmotor. Det är galet. Ja, jag har ett annat tips idag. Många utav er vill ha lite svårare svenska. Ni frågar mig ibland, Marie, vilken nivå pratar du på? Ja, jag pratar ungefär på B1-nivå skulle man kunna säga. Enligt den här skalan som är A1, A2, B1, B2, C1, C2 så pratar jag ungefär på B1. Jag pratar lite långsammare än vad jag brukar göra, men jag pratar ofta väldigt tydligt för jag är ju lärare. Och det är många elever som har någon typ av hörselskada. Just nu har jag avslutat, jag har ju skrivit böcker på franska. Nu blir det spegelvänt. Så här, den heter Escalade och den heter Fortsättning 1. Den här boken läser man när man har läst franska på högstadiet och fortsätter på gymnasiet. Andra året på gymnasiet så läser man Fortsättning 2. Och vi har precis avslutat den boken. Så vi är helt klara med Fortsättning 2. Men den har inte kommit ut i trycken. Precis, Stefan. Språket är anpassat till operativsystemet. Så man får det språk som man har. Precis nu ska vi börja med nybörjarboken i franska på gymnasiet. Och där är jag, alltså man brukar säga kung fast jag är en kvinna. Men jag kan säga drottning istället. Alltså jag har gjort så mycket efterforskningar på nybörjarspråk. När jag skulle skriva mina 5 ord per dag. Jag har gjort 142 filmer som är 5 ord per dag. Ja, men jag kommer till det, Silke. Du ska få C1-nivå. Jag kommer dit.
När jag skulle göra A1-nivå så gjorde jag efterforskningar i nästan 2 år för att veta vilka ord använder man på A1-nivån. Och så gjorde jag 5 ord per dag. Men jag har kommit i kontakt med en organisation som heter Språkkraft. Nu ska jag visa en text igen. Jag inser att jag har skrivit lite för stort. Jag kunde ha skrivit lite mindre. Här. Språkkraft.org. Om ni googlar, nej, ni ska inte googla, ni ska Ecosia på det. Om ni använder appen Ecosia och söker på språkkraft.org så kommer ni till en ideell organisation som gör språkkurser. Och de har gjort en app som man kan ladda ner på sina telefoner som heter Läscoach. Om ni går in på App Store och sen skriver ni in Läscoach, då kommer ni in på alltså där kan man välja språk. Så ni kan välja ert ursprungsspråk. Först ska man välja vilken nivå man vill lära sig på. Och då väljer man alltså A1, A2, B1, B2, C1 eller C2. Så alla ni som vill ha C1 eller C2, ni trycker på C1 eller C2. Och sen så ska man välja vilket språk som man utgår ifrån. Och då, när ni har valt, jag valde engelska eftersom jag pratar ju redan svenska. Att engelska var mitt ursprungsspråk och sen valde jag A2. Och när ni väl kommer in så finns det olika typer av mappar. Och ni kan välja olika, både alltså när ni ska läsa och man kan även lyssna där på musik till exempel. Då finns det artiklar. Och om man klickar på artiklar, då får man den typen av artiklar. Alltså om man har valt C1 så får man C1-artiklar. Och när artiklarna kommer upp, när man läser dem, då är orden i artikeln färgkodad. Så den är olika färger. Om det är olika färger för olika nivåer. Röd är A1. Det kommer jag ihåg. Och då kan man klicka på varje ord så får man en förklaring på sitt eget språk vad det ordet betyder. Helt magiskt. Så ladda ner Läscoach som en app. Där kan ni jobba väldigt mycket med att lära er nya ord. Jag känner han som har startat det. Han heter Jonas Niss Karlsson. Och han är en otroligt kreativ människa. Ja, man ska välja det språk man har som modersmål, som ursprungsspråk. Men man kan bara lära sig svenska i den här appen. Så om ni kommer från Ungern så väljer ni ungerska, Kina kinesiska, Japan japanska eller finska som ursprungsspråk. Och då får ni förklarat på ert eget språk. Och om man går in på deras hemsida språkkraft.org. Det går inte att lära sig andra språk i Språkkraft, tyvärr. Det är en helt... alltså man lär sig svenska där. Så tyvärr. Men där kan ni både
Det finns artiklar, böcker, musik, poddar och videor som man kan titta på i den här läscoach. Ja, så 2 appar idag. Det är Ecosia och läscoach. Sen kan man ju gå in och titta på deras hemsida. Nu ska vi se igen. Här. Det speglar sig lite grann. Här har ni språkkraft. Och om man scrollar, de har både en Facebook-sida och sen har de på YouTube kan man gå in. Man kan gå in på X och man kan gå in på LinkedIn. Och här står det lite granna fakta. Och det som är lite roligt, det är, nu ska vi se vart jag står någonstans. Nu ska jag förstora. Här står det, man kan börja från början med våra nya språkstartmodul. Och för 2 år sedan så skrev jag hela den språkmodulen. Det är 17 olika avsnitt där man ska lära sig svenska. Och där finns även fylleriövningar. Alltså att man ska fylla i ord. Man lär sig en dialog. Det är en lärare som förklarar. Och sen kommer det en massa ord. Och sen kommer det grammatik. Och sen finns det även övningar. Så gå in på språkkraft.org. Och för att få lite mer information så finns det väldigt mycket som är helt gratis faktiskt. Ja, det var mina lappar. Vad skulle jag mer säga idag då? Ja, idag är det inte bara Vasaloppet utan den 2 mars fyller även min pappa år. Jag gjorde en film, en video där jag överraskade min pappa när han fyllde 80 år. Bonjour Georges. Och då, om man tittar på den videon som jag gjorde då för 4 år sedan, så märks det att han hade lite svårt att gå och sådär. Och han var inte riktigt, han kanske var lite stupplig. Han inte snubbla, men han gick lite dåligt. Nu har min pappa bott på ett demensboende i 2,5 år. Så han blir inte bättre. Och nu sitter han i rullstol, så nu går han inte själv längre. Det är tråkigt. Och han kan inte svara i telefon heller, så jag kan inte ens ringa och gratulera honom just nu. För han hör liksom inte alls i telefon. Men jag hoppas att han har en bra dag i alla fall. Han är 650 kilometer bort. Så jag kan inte åka och fika med honom. Ibland är det jobbigt att bo väldigt långt bort ifrån sin ursprungsfamilj. Så mina systrar bor också jättelångt bort. Mina söner bor 110 kilometer bort. Dit kan man åka. Det tar bara 1,5 timme. Men det tar nästan 9 timmar att åka till min pappa. Så det ska jag inte göra idag. Ja, nu ska vi se. Jag vet inte hur det är med er, men jag lär mig väldigt mycket genom att titta på. Många behöver göra själv med sina händer för att lära sig. Och jag har redan pratat att jag har bakat. Ja, det är jobbigt att inte träffa pappa.
Men han är ganska sjuk. Så jag vet inte om han kommer riktigt ihåg mig. Det är tråkigt. Ja, men jag i alla fall, jag lär mig genom att bara se hur folk gör. I Sverige har vi någonting som heter syslöjd i grundskolan. Där lär man sig att, textilslöjd heter det nog nu. Men på min tid, när jag gick i skolan, så hette det syslöjd. Min mormor var sömmerska. Hon sydde jättemycket. Hon sydde nästan säkert 75%. Oj, kan han inte vara i Duved? Ja, alltså hela min släkt bor i Köping. Så hans fru bor i Köping och mina systrar bor i Köping. Så det går inte att flytta på hela familjen. Tyvärr. Det är jag som har flyttat. Så det är kanske jag som måste flytta på mig. Men när jag började med syslöjd så kunde jag redan sy. Fast jag nästan aldrig hade sytt. Därför att jag hade sett när de sydde. Så jag kommer ihåg att när jag bara var 11-12 år så sydde jag en kavaj. Och då sydde alla andra grytlappar och jag sydde en kavaj. Så jag tycker om att sy. Jag tycker fortfarande om att sy. Ett annat stort minne som jag har, det är ju baka. Därför att min farmor, hon bakade små kakor. Så fort det var jul eller en födelsedag eller en påskmiddag så bakade hon 7 sorters kakor. Det skulle alltid vara 7 sorters kakor. Och då hade farmor alltid en burk. Eller det var så här burkar som satt på varandra i pastellfärger. Så det var ljusgul, ljusgrön och ljusblå med ett lock på. Och så kunde man lyfta varje burk och så låg det kakor i dem. Och från jag var 3 år så älskar jag att baka kakor med min farmor. Det är bara en sak som jag verkligen ångrar. Oj, det går inte att ladda ner Språkkraft i Tyskland. Kan ni ladda ner på från hemsidan? Det kanske går att ladda ner på datorn ifrån hemsidan. Vet inte. Men farmor, hon gjorde mandelformar hette det. Det är som ovala formar med lite kanter på. Och där gjorde hon en kaka som är det absolut godaste kakan som jag någonsin har ätit. Men jag tog aldrig receptet. Så jag har inte hennes kaka i min receptsamling. Och det är nästan så jag kan känna smaken fortfarande utav mandelformen. Jag har aldrig känt den smaken förut. Eller efteråt. Det är bara farmor som kunde göra de kakorna. Det tycker jag är väldigt tråkigt. Ja, baka tycker jag om. Jag är ganska trött. Det kanske inte syns, för jag blir glad när jag är med er. Men jag har sportlov nu, så jag är ledig en hel vecka. Och den här helgen, alltså lördag, söndag, har jag varit supertrött. Så jag har inte gjort så mycket. Jag har bakat lite, tvättat lite, men jag har inte jobbat alls. Jag har inte rättat några prov. Jag har tittat på lite serier. Och jag har tittat på Melodifestivalen. Jag har tittat på
Henrik kan inte hitta övningarna på Folkuniversitetet. Jag ska se om jag kan lägga ut det jag ska skriva upp det. Så kollar jag direkt jag slutar här. Henrik, jag kollar upp det och sen lägger jag det i beskrivningen till den här filmen. Ravnar undrade vad jag tyckte om Kajs Bara bada bastu. På Melodifestivalen i Sverige så har vi 6 deltävlingar och sen så har vi en finaltävling. Och jag såg faktiskt den deltävlingen där det är en, jag vet inte om man kan säga att det är en finsk grupp. Bor de inte i Sverige? Jag vet faktiskt inte om Kaj, de heter Kaj, gruppen heter Kaj. Det är 3 killar. Ja, visst var det 3 killar. Nej, de bor i Finland, säger Ravnar. Och de sjunger på finlandssvenska kan man säga. Och googlar jag, eller ekosia gärna på Bara bada bastu med Kaj. De har gjort en ganska rolig låt där de säger att man ska bada bastu. Och då får ni höra en ny dialekt av svenskan, finlandssvenskan. Jag älskar finlandssvenska. Det är en fantastiskt charmig dialekt. Jag ska inte härma nu, för då kanske jag förolämpar någon som pratar finlandssvenska. En bra svensk serie på Netflix. Vi har precis tittat på Åremorden. Åremorden. Den är filmad där jag bor. Bara 400 meter härifrån så är det väldigt mycket filmat. Det är en bra svensk serie tycker jag. Den är lite mörk. Är den. Sen tycker jag ni ska titta på Ronja Rövardotter. Det är en serie i 2 säsonger om Ronja Rövardotter. Och den stämmer inte riktigt med Astrid Lindgrens bok. De har lagt till en bihandling som inte alls finns med i Astrid Lindgrens bok. Men jag tycker att de skådespelarna, barnskådespelarna är helt fantastiska. Man kan även titta på... Ja men vad bra Henrik. Jag ska leta reda på några fylleriövningar. Där man kan fylla i svenska ord. Jag ska se om jag hittar den där som jag skrev. Om det går att komma in på den om man bor i ett annat land. Jag vet faktiskt inte. Men jag har sportlov och jag tänker sova mycket. Så jag hoppas att nästa söndag så... Ja, Kristin, om du tittar på Åremorden så ser du var jag bor. De gör en skallgång. En skallgång, det är när man är många människor som letar, alltså som går på rad och letar efter någon. Och det är bara på andra sidan vägen här som de gör det, i Duved. Så om ni tittar på Åremorden så kommer ni se var jag bor någonstans. Till och med 2 av mina elever är med som statister i Åremorden. Så de passerade förbi några sekunder. Jag hann se så här. Åh, där är hon. Åh, där är han. Men det gick väldigt snabbt. Ravnar vill att jag ska säga vilken jag gillar personligen. Kaj eller Måns Zelmerlöw. Jag tycker att Kaj är mycket roligare än Måns Zelmerlöw. Jag skrattade jättemycket när jag tittade på Kaj. Måns Zelmerlöw
sjunger en sån här låt som är mera Melodifestivalen. Så jag tycker att Kai, jag hoppas att någon av dem vinner. Så tycker jag. Och sen tyckte jag att de som dansade bakom Kai var roliga. För de satt i en bastu och de hade på sig såna här stora mössor och de högg ved. Och det var inte några, vad ska man säga, avklädda människor. Ja, i och för sig var de ju avklädda när de hade handduk på sig. Men de var inte så här att de ska försöka. Jag tycker om när folk är naturliga. Och de såg väldigt naturliga ut. Så om ni inte har tittat på Kai, bara bada bastu, gå in på YouTube och leta efter det klippet. Eller sök på Ecosia. Alltså jag kommer tjata om Ecosia. Så att ni väljer den sökmotorn. Ja, nu ska jag gå ner och sätta mig i soffan med min man. Vi tittar. Ja, Ravnar. Måns har redan vunnit Melodifestivalen och Eurovisionen. Så Kai skulle vara så bra. Jag håller med dig. Men eftersom Kai spelar i Sverige, eller i sådana fall representerar Sverige, då kan ju hela Finland rösta på Kai. Hela Sverige kan inte rösta på Måns Zelmerlöw, för man får ju inte rösta på sitt eget om det är Måns som vinner. Så jag tror Kai kommer få en 12 utav Finland. Hörrni, nu har det gått en hel timme. Jag tycker väldigt mycket om er och jag är så tacksam för att ni tittar. Jag ska koka en kopp te, ingefärste och honungste till min man så att han slutar hosta, och till min son så han slutar hosta. Och så hoppas jag att jag håller mig frisk till nästa söndag. Tack för att ni har varit med. Om en timme så finns det undertexter på svenska. Och jag ska även försöka fixa lite fylleriövningar så ni kan öva svenska. Jag ska njuta av resten av dagen. Jag ska inte göra så mycket. Det blåser ute och det snöar. Jag vill inte gå ut. Inte ens katten vill gå ut. Och så finns det undertexter alldeles strax. Tack för att ni har varit med på den språkfikan. När jag pratar om allt möjligt som man gör på en språkfika. Fast idag vill jag att ni väljer att titta på ladda ner Ecosia och plantera träd. Det vill jag att ni ska göra, snälla. Tack så mycket för idag och ha en fantastisk söndag. Hej då! Oj, nu trycker jag på fel knapp. Där ska jag trycka.